Mot målflaggen. Mycket, mycket viktig hitseger för hemmalaget som därmed plockar in 4 viktiga poäng. Vad kul för Zorro att få leverera här då när han var toppningen i hitet. Ja, blå huva ser vi Zorro. Bra drag hela vägen in och nu tar med sig långt ut och Peter Ljung ser vi här. Gud ställer upp en gång och sen nästa gång. Det får inte med sig farten. Han förlorar ju 20 meter. Sen är det kört. Här har vi Magnus Zorro Zetterström i depån. Vad viktigt för hemmalaget där. Nu är det bara 4 poängsskillnad efter det 11:e hitet. De kanske grep det där sista halmstrået ändå. Zorro, det där var verkligen upp till bevis direkt. Ja, precis. Det var som jag sa. Kan vi få till det här så tajtar vi till det lite nu. Så att nu bara hoppas att vi kan hålla det här nu. Du tryckte ut Peter långt ut i sidan i första svängen. Ja, men det är så i Spiro. Alltså, jag menar, det är ge och ta. Det är hårt ibland. Alltså. Det är det. Jag vet själv att det kan hända mig också, så att så länge ingen ramlar av och där så tycker jag att då är det fair alltså. Viktigt nu för hemmalaget Västervik att hålla i den här positiva trenden ifrån 5-1-segern i det 11:e hitet. De har goda chanser att ta en 5-1 till här. Nils Christian Iversen har väl i och för sig inte kört sådär 100% ikväll, men Matej Färjan har kört desto bättre. Tappade 2 hitsegrar i sista svängen, men sen tog han en tredje. Vi ska se om man kan leverera här i hit nummer 12 också. De har emot sig Peter Karlsson, Sebastian Olamek. Ingen heller direkt. Nu ska vi se om vi kan få iväg förarna då i detta det 12:e hitet. Vad tror du, Bosse? Ja, jag tror Färjan ser bra ut. Han står dessutom på ytten. Han gillar ju att åka över det här långa spåret. Kolla första svängen, ska vi se vad som händer. Färjan är med på ytten där, men han är tyvärr sist. Han missade starten, han var inte alls med. Nej, och det är 5-1 åt andra hållet nu istället. I ledningen Peter Karlsson, Sebastian Olamek. Sen kommer Färjan tillbaka på tredje platsen just nu. Och sist är dansken Nils Christian Iversen som det inte går något vidare för ikväll. Nej, han är gått alls. Färjan missar just första svängen, så han tappar 20 meter på en gång. Det blir mycket svårt att åka kapp där. Peter Karlsson är en trygg och skön ledning där framme tillsammans med Sebastian Olamek. De har en 20 meter. Samtidigt som Färjan får lite bekymmer där. Kommer inte iväg ordentligt på bort i rakan. Nils Christian Iversen är fortfarande sist. Ja, Peter Karlsson, han leder och åker mycket fort nu. Han åker ifrån Olamek med 20 meter också. Otrolig vilken fart han har. In i sista svängen och med Peter Karlsson och Olamek på andra platsen och sen då Matej Färjan på den sista och tyvärr Västervik blir den 5-1 för bortalaget Luxor Stars. Chansen att komma ikapp missades här. Ja, här ser vi röd förra färg. Han tittar inåt där, men han är inte med från början och han är en efter. Och så får han en lång resa, alldeles för långt ut. Utav sin kamrater ser det ut. Ja, lagkamraten där, Nils Christian Iversen stängde honom. 40-32, tabangsledning igen då för Luxor Stars. Vad tror du, Bosse, inför det 13:e hitet här? Har de någon chans att hämta hem några poäng, tror du, Västervik? Ser svårt ut, Loran på innebana dessutom. Men ja, Magnus Hetsen på ytterna, han måste vara med direkt nu igen, finns att föra hitet. Och släggas, visst du det menar, in på barn, läggas på de andra. Han är med! Ja då, Zorro ställde cykeln väldigt snett på ytterspåret. Och vad snyggt han körde, tog han och ledningen där. Mycket bra. Ja, korsar alla 3 rakt på redan i ingången på första sväng, så han först. Tyvärr så är då Tjarnowski sist för hemmalaget då. Men desto bättre för Luxor Stars som åker för 3-3 i det här läget. Och Mark Loren på andra platsen, Hansen Andersen ligger 3, men sist Tjarnowski. Ja, han har inte riktigt hängt med här på sista hiterna. Men Zorro, vad har han gjort sista? Han har varit inne och trimma. Ja, det kanske han har gjort. Men framförallt ställde han sig väldigt smart i starten här. Ja, han var nog redo på att jag måste vinna starten, allt eller inget. Och sen, han var redan ingången, var längst in och först. Det är en väldigt bra start. Fortfarande 3-3-läge alltså när förarna nu går in i sista svängen. Mark Loren 2. Hansen Andersen på 3, men Magnus Zorro Zetterström har hitsegern. Han är mycket nöjd med sin egen insats. Zorro har faktiskt kommit tillbaka riktigt ordentligt efter en knackig start, minst sagt.
Här har vi honom. Titta så han cykeln står snett där i början och så går det väldigt snabbt iväg. Ja, mycket bra. Och titta här, redan ingången på svängen så har han nästan längst in, väldigt, väldigt långt in. Och ändå passar han en väldigt lång sträcka. Mycket härlig första sväng. Tjarnowski hade lite oflytt där, hamnade utanför Mark Lauren som visserligen var smart och tog med honom ut en bit. 3-3 slutar hitet. Fortfarande 8 poängs ledning för Luxor Stars. He had a very, very good start. That's right, yeah, yeah. He came around from gate 4 and full credit to him. He won it. Good. After a bad start for the day for you, you come back? Yeah, it's been all right. The first race I had the wrong bike, you know, and it was a waste of one ride, but it's been all right since then. Mark Lauren där, en halvnöjd Mark Lauren får man väl säga. Han tyckte att han hade slarvat bort ett hit med en dålig cykel, men i övrigt har det gått hyfsat. Nu då, måste bli 5-1 för hemmalaget om de ska vara med här. Det är 5-1 ledning. Det är 5-1 ledning, ja. Det är... Nej, men Max blir inte förbi på raka. Mikael Max upp i täten, det var inte bra det. Då är det 3-3 istället, men Färja kom på utsidan. Mikael Max, kommer han förbi, tro? Färja är förbi, Mikael Max. Går han på utsidan nu? Nu är det tuff speedway, det må jag säga. Mikael Max svarar. Det ska vi skoja se, för nu måste ju Max både täcka på in- och utten. Men nu trycker han ut Golob. Nej, han trycker ut Färjan. Ja, Färjan, sorry. Golob är på insidan fortfarande. Nu är han uppe i täten igen, Mikael Max. Han visar ju otrolig speed med Mikael Max. Ja, det är här vi har saknat med Mikael Max i år. Han har inte inlett säsongen så extremt bra. Bra, men inte det extra som vi kräver av honom. Fortfarande Mikael Max står i ledningen. 3-3 hitet alltså. Det här kan bli svårt för Västervik för fortsättningen. Då måste de ta 5-1 i båda avslutande hittar för att få oavgjort. Ja, Peter Karlsson är med i sista sväng. Försöker vända in innanför, längst bak. Oj, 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 vad nära Peter Karlsson grejer där. Men jag tror Golob ändå blev 3 och det slutar 3-3 hittet. Men Mikael Max, vilket var hit. Hitets kung, minst sagt. Han svarade emot alla attacker från Matej Färjan. Max tar full poäng ändå. Det är fortfarande 8 poängsledning med 2 hit kvar att köra, nämligen nomineringarna. Mikael, kvällens bästa hit. Ja, det var kul hit. Ja, det var fighter hela vägen. Så det var gött att vinna med. Du var ju ganska tufft utmanande från både höger och vänster, båda sidorna, ute och inne. Ja, precis. Men till slut så fick vi ordning på det och lyckas vinna. Det var gött. Kändes det som det här kanske... Fixar segern åt er? Ja, förhoppningsvis. Det är ett tufft hit och väldigt avgörande hit där också. Så att, det är bra att det gick som det gick. Kvällens publiksiffra på Ljungheden är skaplig. 2909. Att den blev förhållandevis låg kan ju göra med en viss fotbollsmatch. Som har avgjorts ikväll och dessutom var ju inte vädret det bästa när det hela drog igång. Det har ju varit en bidragande orsak. Magnus Soros-Zetterström som har fjärde spåret här i det första av de två nomineringshiten. Soros-Zetterström som igen då ställer sig väldigt, väldigt snett. Kan han klara det en gång till, tror du? Ja, och han chansar i alla fall, för missar han starten så står han lite taskigt till för att måste svänga ut. Måste ha 5-1 nu Västervik och matchen ska leva vidare. Men han blir uttryckt utav Tjarnowski, tyvärr. Och det är 5-1 läge för Luxor Stars istället. Det var inte riktigt bra det. Ja, Tjarnowski går på ytten på låren. Lång resa på den. Ja, Lauren är smart där. Se till att Tjarnowski får lite ställda, nästan stopp. Och Soro kommer i kapp där bakom. Soro går om Tjarnowski. De två ska inte tävla mot varandra, måste ju längre fram om matchen ska lägga vidare. Ja, det var som du sa, Soro var ju på gång in i första sväng, men det kommer ju Tjarnowskis bakhjul och tryckte iväg honom. Och nu har Peter Karlsson chansen att bara åka ifrån dem och Loram krigar lite där. Peter Karlsson som har åkt upp och ner den här kvällen, växlat nollor med 3-poängare. Och här ser det ut att bli ytterligare 3-poängare, tar bakhjulsåkning på bortre rakan när han nu går in i sista kurvan för att ta segern i sitt sista hit för kvällen, den näst sista i matchen. 5-1 blir det för Luxor Stars som därmed har avgjort kvällens drabbning. Peter Karlsson är ny tre alltså och det är som sagt klart. Det blir 5 poäng till Luxor Stars i de två mötena med Västervik. Både vinstpoängen och bonuspoängen alltså till bortalaget i det här fallet då. Ett hit kvar att åka. Peter,
Serien 3-0-3-0-3. Det är både bra och dåligt. Ja, vad är det? Världsmästare är hit och junior i nästa. Ja, men den sista trean fixade i alla fall segern till er. Ja, det var väldigt skönt. Vi tog väl lite kommando direkt i matchen som vi hade planerat. Och sen var det till att hålla i det, men det är inte så lätt. Västervik är starka på hemmaplan. Är det något speciellt att vinna så där Smålandsderby? Ja, det är det första jag kör i, så att, ja, det känns rätt så bra. Ganska bra start. 2 poäng hemma, 2 poäng borta plus bonuspoängen. Ja, det är ju helt okej mot elitserieledarna. Regnet börjar falla över Ljungheden när vi ska köra det sista hitet för kvällen. Segern är klar redan för Luxemburg. Frågan är vad siffrorna ska bli då. Ja, det är så där klockan 5:00 nu. Ja, de grejer inte det. Det är Mikael Max som tar andra platsen, men det är Golov, Tomas Golov på lacken på första platsen. Och Matej Färjan jobbar på där ute. Han har varit hela den här kvällen. Ja, han gillar att åka lent ut där, men jag tänkte just berömma och Mikael Max håller in i det första svängen och gillar gärna att åka där. Han åker fort där inne, de andra åker fort där ute. Ola Mäck attackerar också Färjan bakifrån. Färjan försöker sticka mellan Max och Ola Mäck. Oj! Men Max är stentuff alltså. Ja, och nu är det Färjan sist istället. Vilket hit, vilket tävling. Ja, det har varit många bra hit här nu. Jajamän, och det kan vi tillskriva den här banan tror jag. Ja, det är kanske Sverige. Jag tycker det är Sveriges bästa bana. Det har jag alltid tyckt jag stod på. Den är så bred. Thomas Gallop går mot hitsegern. Han går in i den sista svängen. Fortfarande Max på andra platsen. Ola Mäck 3. Och sen alla längst bak då har vi Matej Färjan som slog av ordentligt här på slutet. Det är knappt han kommer över mållinjen. Och här kommer han. Ordentligt smutsig dessutom. Det blir en 5-1 i det sista. Eller det blir inte alls. Det blir 3-3 i det sista hitet ska jag säga. Därmed slutresultatet då, 54-42. 5 poäng alltså i dubbelmötet. Seger i båda matcherna plus bonuspoäng för Luxo Stars. Minus 12 poäng idag. Ja, det är så, men det är ändå ett fall framåt tycker jag. Och jag tycker vi gör en bra match och vi har missat ett par skapliga lägen. Så att egentligen skulle vi nog vara med ända fram, det tycker jag. Är det så att Västervik kommer tappa på placeringen? Ni har ganska tuffa matcher framför er nu. Ja, det kanske är så, men jag tror ändå. Jag tycker vi har en bra match mot Luxo här och jag tror att Luxo kommer att vara ett av topplagen. Så att jag tror vi kan överraska många lag ännu på hemmabanan åtminstone. Ege, det kan man inte lita på. Nej, jag missar med 4. Jag sa 8, va? Det blev 12. Ja, men det var ju runda slängar i alla fall. Ja, det känns för jävla bra. Jag har aldrig vunnit här nämligen, så det känns extra bra. Vad är målet nu? Att överta första plats innan piraterna i 2 möten? Ja, det hänger ju på masarna. Går de bet så är det klart att vi tar första platsen. Och sen väntar kapan efter det. Ja, den ser jag fram emot. Seger för Luxo Stars även i den andra matchen. Det blev 5 poäng då och Luxo Stars befäster därmed sin position som ett definitivt topplag i elitserien i Speedway. Vi fick trots detta att de vann nu då se väldigt, väldigt bra Speedway. Ett bra motstånd från Västervik. Ja, mycket bra motstånd ända in i sista. Och det är det bästa Speedway vi har sett i år på tvn. Är det banan som gör det verkligen? Ja, den här banan och självklart förarna. Men den här banan ger möjlighet till omkörningar både på ut- och insida. Och för jag som är villig skulle de flesta banorna flytta ut staketet ett par meter och ge möjlighet till fler omkörningar. Rätt intressant resonemang här är ju om Västervik har gjort sitt uppe i toppen. Vad tror du? Ja, Västervik hade ju ganska många lätta och lätta matcher, men de har ju de tuffa matcherna kvar. Idag när de har mött Luxo Stars, men de har kaparna, de har smederna kvar och ja, de kan nog glida ner till tabellen. Luxo Stars då, hur långt kan det räcka för dem? Ja, de kommer gå slutspel och jag tror att de blir 2 serier. Masarna kommer ta seriesegern och sen Luxo Stars och sen så blir det finalslutarna med Luxo Stars och Masarna. Resultaten då i denna 8:e omgången utav Elitserien i Speedway. Det blir storseger för Masarna. Sen tidigare vet vi att Piraterna smedarna är uppskjuten. Rospiggarna vinner till slut mot Vargen och tar 5 poäng då i det mötet. Och sen blev det också seger för VMS Elit mot ett skadedrabbat kaparna. Tabellen då, Bosse, om vi tittar på den, vad säger du? Ja, Västervik är på väg neråt i tabellen. Och Rospiggarna fortfarande på en fjärdeplats och slutspelsplats. Ser väldigt starkt ut. Nästa vecka är vi tillbaka med mer Speedway då ifrån Kumla då Indianerna ska ta emot VMS Elit. Ha nu en riktigt bra fortsättning på den här kvällen. Tack säger vi ifrån Elitserien i Speedway.